Nej, men vad fan! Ingvar. Nej, men vad... Hur fan kör folk? Är du helt jävla dum i huvudet, eller? Vad fan glod du på? Så jävla dumt. Fy fan för datorer! Nej, men vad fan! Det var en jävla kärlek till att vara snabb i käft. Nej, men vad fan! Fy fan, är det du igen? Håll klaffen! Ja, det ser du väl för fan! Det kan du ge dig fan på att jag har. Nej, men vad fan! Vad är det med dig, din satans kåthummer? Alltså, du är ju för jävla mesig. Är du helt jävla knarkad, eller? Nej, men vad fan! Nej, men vad fan! Satan! Håll käpp! Nej, men vad fan! Tror du att jag är något jävla medium, eller? Skjuta grejer av folk! Fan vad folk hör dåligt här. Håll käft! Men vad fan har du varit? Backa hur fan du vill. Vad i helvete är det som händer här? Du. Man svär fan inte här.